The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Pokémon Go här i Växjö. Ensam i min ensamhet. Nej, jag har faktiskt massor med nya Pokémon som vi ska snacka om idag. Generation 2 är släppt. Vad innebär generation 2 då? Jo, Niantic har släppt 80 stycken, eller 80 plus i alla fall, nya Pokémon. Och jag tänkte att vi ska fånga några sådana. Sen ska jag visa hur vi kan göra för att få Espeon och Umbreon. Det vill säga de två saknade evolvesen på Eevee. Så vi hade, nu gick jag ifrån den här. Men om vi kollar här så har vi en hel del Pokisar som på nearby. Jag var ute i natt och fångade Pokisar. Och då fick vi, eller jag fick, vi ska se. Jag fick en Centret, jag fick en Crobat, jag fick en Ipom och en Hoothoot och en Wooper. Så. Och vad är det då de har gjort då? Jo, de har släppt ut Pokémon generation 2. Jag tror de är från guld- och silverspelen på Game Boy för väldigt länge sedan. Det är fantastiskt kul nu när de har plockat fram dem, har de inte gjort, men de har släppt dem här. Och det blir lite som att Pokémon Go är tillbaka där de var. För oftast nu, eller hela natten i alla fall, så var det. Och titta här, det kommer en Pockis. Den här Pockisen har jag bara sett innan en gång. Och det känns lite som nätet är fortfarande lite segt. För det var fruktansvärt segt i natt. Kan jag få dig då? Så där, då fick vi upp han. Det är en Murkrow. Och jag såg den här i natt, men den lyckades smita. Så jag tänkte att vi ska försöka ta den här. Vad de också har gjort det är att de har liksom flyttat runt bären och bollarna, hur man väljer dem. Så bären väljer man så och bollarna väljer man där. De har även lagt till två nya frukter. En som gör att de inte rör sig så mycket och en som gör att de inte attackerar, tror jag. Men om vi tar och väljer en sådan boll på han. Nu ska vi se. Tjoho! Där missar vi den. Dodgade den. Där, kom igen. Så. Nu ska vi se. Om vi får den här lilla räckan. Men som sagt, längre in i avsnittet så ska vi få Espeon och Umbreon, som är de två sista evolvesen på Eevee. Där i fickan. Och jag tror det här, i och med att jag inte haft den innan, så är det en ny Pokémon i mitt Pokédex. Welcome to my Pokédex! Oh yeah! Isen börjar släppa på sjön här nu. Det är helt fantastiskt. Det är vår i luften. Det är helt underbart. En Murkrow. Vi fick Faint Attack och Dark Pulse. Då har vi Apparate på dig. Certainly caught my attention. Best Attack. Och han är incredible. Hur har det gått med mina andra Pokisar då? För jag har ju inte släppt några Pokémon-videos på relativt länge. Och jag har fått, vi ska se här. Om vi stannar lite. Jag har fått, vi tar dem på number. Jag har fått, så jag kan, Alakazam har jag fått. Hon springer barn efter mig. Jag har fått Alakazam. Eller evolven på Abran, den sista. Jag har fått den sista evolven på Machopen, som gör att jag har dem också. Den enda jag saknar från generation 1 är Aerodactyl. Så vi har, ni ser, det är svarta siluetter nästan hela tiden nu på nearby. Jäklar, jag höll på att slå dit där. Då ska vi se. Så det har bara två bebisar kvar på generation 2 också. Tre kanske man räknar med evolven på den vita, vad den heter. Ja, nu kommer jag inte på det. Men så de liksom är klara. Chansey found the candy. Yes. Jäkla, kolla här vad jag hittade. Någon jäkla nyckelpiga av något slag. Det är en Wild Lydian. Lydian. Så då tar vi en sån boll. Kom igen då. Där. Jag kastade förbi. Den då. Såg du han dodgade den?
Han liksom flög upp och lite på sidan sådär. Det är också nytt. Fasen vad coolt. Kasta då. Så. Nice. De har lagt till lite nya moves också. Inför generation 2. De har lagt till så man kan köpa lite. Jag vet inte om man kan köpa dem. Men man kan få nya kläder i alla fall. Och lite sådana grejer. Welcome to my Pokédex, Mr. Legion, eller vad det heter. Oh, där nere. Ser ni det lilla huset där bak? Det är en liten bastu. Så kan man bada där, eller basta där i det huset. Och så kan man gå ner och bada i sjön. Legion. Wow. Men det är ingen vi kan evolva. Hur ser det ut här nu då? Det är två stycken icke-identifierade. En sak till som jag ska ta upp. Det skedde samtidigt som de släppte generation 2, så skedde en nest migration. Så alla nesterna som finns här i Växjö, jag tror det är 5-6 stycken olika, har resetats med generation 2. Och de bröt lite mönstret där. Förr hade de alltid varannan vecka. Varje torsdag tror jag så bytte de nästen. Men nu bytte de redan efter en vecka. Och troligtvis var det för att få igång generation 2 i de nästena också. Vi har ett näste, eller jag har ett näste i skogen ungefär. En kilometer bort där har jag ett näste. Senast var det Rhyhorn näste där. Och vi fångade ett gäng Rhyhorns. Ska se. Skulle kanske gå upp här. Har ni fått några roliga Pokédex Pokémons nu? Wow, wow. Jäklar vad halt. Jag hatar sådana här isfläckar. Jag hatar dem. Har ni fått några roliga Pokémon nu under generation 2 som har släppt, så skriv det i kommentaren här under. Så att, men jag drar vidare och ser om jag hittar mer Pokémon. Det dök upp en centret på nearby, eller incense tror jag. En CP50 bara, men vi ska nog kunna ordna den. Den ser ut som en sån här glidflyga ekorre på något sätt. En liten ekorre, tjock liten ekorre som glidflyger. Och vi fick han. Fast den hade vi redan. Nu dök upp två stycken till här, den dök upp hela tiden. Och här har vi en blå sak. En liten Mariel. Mariel! Jäklar vad hårt jag kastade den. Den med. Ja, men den funkar. Oh, jag är precis anfodd. Det är en uppförsbacke här som går som en skidbacke. Liksom en slalom. Och den är uppför hela tiden. Och är man tränad som ett kylskåp som jag, då är det jobbigt. Den hade vi inte. Welcome to my Pokédex. Och det här är just det här när de liksom kommer upp så här. Och det går evolva den med. Body slam och bubble. Bubble är ett nytt moveset tror jag. Vi hade en till där. Någon spinark. Vi har det också. 27. De här är skitdåliga egentligen. Men får vi upp dem i alla fall så kan vi levela upp. Sen sist så har jag levelat upp till level 28. Och ja, vi börjar närma oss 29. Och 30. 1320 för den. Nice. De börjar trilla in nu. Det sägs också att Heracrossen är USA-exklusiv. Och det hoppas jag inte. Jag vill ha en Heracross. Spinarak. Frågan är, ska vi gå upp här? Vad gör vi? Jag hittade en pockis här nu som flyger, som jag inte har sett innan. Och den ser ut lite hoppip. Alltså nu ska man börja lära sig alla de här namnen igen. Så vi ser om vi kan ta den här hoppipen då. Bam! Första bollen, 30. Alla är ju jättedåliga nu. Alla. Vi kan se här. Så ja. Där, vad fint. Vi fick hoppipen. Så welcome to my Pokédex. Så nu i början så blir det ju att man kommer ta jättemycket pokisar. Och alla pokisarna, man kommer fylla upp en stor del av Pokédexet. Men sen kommer man börja samla på sig och evolva alla de här också. Och den här gick ju att evolva. Och sen har jag någonting till där som
Det ligger säkert längre ner på gatan. Så vi drar vidare. Någonting som jag har funderat på är ju det här med IV och IV-uträkningar och sådana här grejer. Jag har testat ett par IV-uträkningar. Dels så har vi ju den som finns på nätet, den som Whippet hela tiden pratat om. Sen har vi en som finns till iPhone, där man tar en skärmdump på sin Pokémon, så räknar den ut IV-levelen. Och så finns det en uppsjö till Android. Hade ni velat se ett sånt test där vi liksom går igenom lite IV-uträkningar och sånt där? För det finns en riktigt, riktigt bra till Android. Det är liksom inget fusk, det är liksom, de hittar inga Pokémon och sånt där, utan det enda de gör, det är att de räknar ut IV-levelen. För när man fångar Pokémon så kan man få att den här trendar åt det positiva hållet och allt det här. Och då räknar den ut liksom. För har man en sån här som liksom den trendar, så kan man ha ett gäng olika såna här. Här kom de. Nu ska vi se. Jo, de här IV-levelarna, de räknar ut vilken IV-level, exakt IV-level de har. Och den kan liksom tala om vilka moveset som är bra. Fördelen liksom att ha den på till exempel på Android-telefonen, då har man en liten plutt bara. Och så klickar man på den, så får man upp om det är de bästa movesetet. Man får IV-levelen och sån information, så ni snabbare kan få den, istället för att jag ska säga den här IV-levelen ska kolla upp, och så tar man det i nästa avsnitt eller någonting. Här får man det direkt. Så skriv i kommentarerna vad ni tycker om det, om ni skulle vilja ha en sån IV-level recension av IV-levels program. Så ska jag säga. En ladybar. Den är sån till. En spinnark. Hoppas den är högre än 10 som jag fick sist. 333. Boja. Nähä. Den då. Nähä. Gör dina move. Gör ditt move. Där. Den där ringen, den rörde sig jävligt fort. Svor jag. Jäkligt fort menar jag. Kom igen nu då. Gotcha. Vi har den redan. Nu ska vi se. Ska vi svänga ner här? Det tror jag vi gör. Det är många som inte vet vad jag gör om dagen. Jag får väldigt många frågor. Jobbar du med YouTube? Är det ditt jobb, YouTube? Delvis är det väl mitt jobb. Men på dagarna jobbar jag som programmerare. Så jag jobbar hemifrån. Väldigt skönt. Man börjar jobba klockan 8, jobbar till 12. Har sin lunch. Och nu är jag ute på lunchen och fångar Pokémon. Och sen börjar man jobba 1. Och sen jobbar man, och sen YouTube på kvällarna och helgerna. Ser mina dagar ut. Väldigt, väldigt, ska man säga, väldigt sköna. Jag gillar upplägget. En annan cool grej som de har lagt till nu, det är att vissa av de här Pokémonen som de har släppt är så kallade två delar, det vill säga det finns två olika Pokémon som man kan evolva till av en. Till exempel den här Poliwhirlen. Där kan vi evolva till, vad är den heter? Poliwhirl. Eller så kan man evolva den till den andra där. Men då ser ni, då behöver vi need a special item. Och då är det de här, jag tror det här är en sandstone. Jag är inte helt säker, eller en earthstone eller någonting. Och de här stenarna får man också i Pokestoppen. Jag tror det finns 4 eller 5 olika sådana här stenar som man använder för att använda när man evolvar. Och det är ett jättesmart sätt att få in stenarna, för de är ju väldigt viktig del. Du har till exempel en Moonstone, tror jag den heter, om man ska evolva till är det Espeon eller Flareon? Espeon tror jag den. Nej, Flareon. Skitsamma. I verkligheten. Men här har de löst det så. Och det är faktiskt rätt coolt. Och jag tänkte att vi ska evolva
i visan här nu. Och det finns ett sätt, om det kommer en sån här. Det finns ett sätt, precis som för generation 2, att evolva i visarna med hjälp av att man byter namn på dem. Jag ska bara gå och luta mig här och se. Så. För det finns ett sätt här. Om vi går ner till name. Och sen tar vi på S här. Så ska vi ha en ivis som heter Sakura. Och döper man om den till Sakura, så får man en Espion. Och evolve, och då ser ni ett frågetecken där. Anledningen till att det står ett frågetecken där är för att man vet inte vad man evolvar till. Men just i det här fallet så funkar det en gång. Och det är likadant i generation 1. Döpte de till Pyro till exempel. Så fick du eld Evin till exempel. Men här ska vi få en Espion. Frågan är om jag har ägget kvar. Det är sakta men säkert väldigt lågt ner. En Espion ska det bli. Kolla. Nice. Welcome to my Pokédex. Espion. Och sen när man är klar med den, så tar man helt enkelt bort namnet. Så. Trycker på okej. Okej. Så får man det riktiga namnet. En Espion. Oh. 2230. Sen Headbutt och Psychic. Här skulle jag ju vilja ha min EV level grejen och sett om de var bra. Men om vi tar Uprise. Certainly caught my attention. Best attack. Och certainly impressed. Den här var rätt bra. Den var helt bra. Det dök upp en liten, jag vet inte vad, en liten fågel eller något. En Natu heter den. På incense här nu, ska vi se. 189. Väldigt låglevlade pockisar nu, skulle jag vilja säga. Ska se. Jag tror vi borde få den på en röd boll. Här är anledningen till att varför jag har så mycket blåa bollar. För jag använder aldrig dem. Jag använder bara de röda bollarna. Och när mina röda bollar är slut, så antingen köper jag nya eller så vågar jag den pockstå på och hämta nya. Welcome to my Pokédex! Ja, yeah! Så det är så jag rullar, vet ni. Mm. Den går också att evolva. Och jag letar efter en här. Ni ser längst ner till vänster där. Den vill jag ha. Frågan är bara var den är någonstans. Så jag ska se om jag kan hitta den. Då ska vi ta och evolva nästa Eevee till en Umbreon. Och det man gör då, det är att man döper den till, ska gå ner till T. Jag har så sjukt mycket pockets här, men T ska vi in på. Jag har redan nämnt den. Tamoa. Döper man till Tamoa så blir det en Umbreon. Så vi evolvar på den. Bam. Där. Så. Kom igen här nu. Ge oss en Umbreon. Umbreon. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Nu får vi den. Kolla. Det här tycker jag är den snyggaste Eevee'n av dem alla. Umbreon. Jag tror det ska finnas mer Eevee's dock längre fram. Jag tror det ska finnas en till. Jag är inte helt säker. Men vi gör likadant här. Vi renamar dig. Eller tar bort namnet helt enkelt. Så och så. Så får vi en Umbreon. En Umbreon på 1581. Vi har Snarl och Dark Pulse på den här. Vad är det för uprise på dig? Above average, best attack. Och han trendar mot det positiva hållet. Så, där har vi någon mer Pokémon runt här nu. Oh, den där var länge sedan, vad den heter. Den gula där. Förr hade vi alltid såna hemma. De klungades utanför, 4 åt gången ungefär. Så det garanterat ett näst eller någonting då. Men inte längre, som tur var. Men, gillar ni avsnittet idag så tryck gärna på en tumme upp. Glöm heller att kommentera om ni vill se någon slags sån här recension av EV-program som talar om vilken EV-level man har, vilka moveset som är bra just för den. Den talar inte om vad Pokémon är, inte något sånt, utan bara ren information istället för att man räknar fram det mellan avsnittet, så får man direkt under inspelningen. Och glöm heller ej att prenumerera om ni inte redan gör det för mer Pokémon Go-videos och andra videos här på min kanal. Vi ses nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!